Hejsan allihopa, välkomna till min kanal. Idag spelar vi Farm Together. Idag spelar vi Farm Together. Jag kan be ursäkt ännu om det har låtit lite konstigt. Jag har varit förkyld. Haft lite ont i halsen. Därför inte har blivit med videos i torsdags. Jag har inte förinspelat någon. Jag tänkte jag kan inte sitta och då kan jag inte prata alls. Idag tänkte jag försöka i alla fall. I alla fall. Vad jag hade på mig sist är att jag glömt. Blommor ska jag ha, massa blommor av det. Vad har vi för uppdrag då? Ankorna här. Blåsisk. Jag har ingen blåsisk för det. Och gud vad grejerna är färdiga här. Har vi lite att plocka? Idag har jag satt kameran lite längre upp, så nu ska jag inte vara vägen för någonting för mig. Eller för er. Mest för er, tänker jag. Jaha, är det fullt? Nötter och sånt, men potatis var det på jävla platserna. Men, ja, nu smattar en lydning. Hopp. Och där har vi träd också, men det är... Och där var bränslet slut. Passande. Nej, inte dugg. Jag blir jävla föt den här och delen. Jag glömde sätta på oss fisk. Där var vi... Förbannans korka ta mig. Annars har vi färdig med ett uppe här vi varit färdiga. Och pengar är inte bekymret. Inte nu längre. Plocka upp lite äpplen då. Då springer vi om. Hörru, fiskar lite upp. Den här fisken kan jag göra först då. Och där blev det vår. Så skönt med lite vår. Och så mat till er. Och mat till er. Och mat till er. Gud vad djuren ska ha mat. Så korna får inte glömma. Just det. Den här, ja. Tre timmar kvar. Det här kommer ta lång tid. Jag måste komma ihåg att gå in offline och göra det där. Jag har inte spelat offline. Det kan jag tala om sen. Vi spelar sist. Inte dugg. Skulle jag kanske behöva göra så att vi får färdigt det där. Ja. Sådär, ja. Så, har du något? Ett. Mjölk. AB mjölk. Här har vi. Passionitet. Hur mycket plats har jag? Ja, frukt har jag massa plats för. Nähe. Du ska ta så. Och så tar jag och köper lite. Spelar inte mer någon roll när vi har så mycket pengar. Ost, jag hade ost. Jag tyckte det såg ut som någonting för att göra honingen. Sådär, och så var det svenska flagga. Det här är ingen diesel. No bränsle. Jag säger diesel för jag antar att det är diesel. Traktor brukar ju gå på diesel, biogas. Fisken kan vi också sälja för det har vi inga. Eller hur? Det är efter allt det ni har sett och kanske har pengar på. Sylt.
också roll. Stenhuset, ja. Väv. En liten väv kan vi sätta ut. Kan vi sätta... Sätta på kant där då. Och vi väl så sådana grejer så kan jag lite väv. Vad har vi med då? Honungstånd. Ja, alltså om jag har sån där nå så har jag riktigt många... vart är de då? Jag har fått en ny ko. Alpaka och inga kaniner. De var söta. Nya blommor, men vad... Köpte jag getingarna ifrån då? Där säljer jag ju getingar. Där. En per gång. Vi har 20 stycken. Och det tar 24 timmar över två det. Det som vi gör så här, vi kanske har sylt. Jag funderar på vad jag har mest av. Har mest träd? Ja, jag har ju. Hur mycket sylt har jag? 7 stycken tar en jäkla tid. Och honung har jag ju så skulle kunna få en. Oh, nej, nu nej, vi kan inte stå här och diskutera livet. Jag får fundera med sig att jobba. Jobba på min gård. Jag jobbar på min gård. Nej men. Så missar jag. Dun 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 dun. Bam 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 bam. Jag skulle nog försöka vara så mycket tyst innan när rösten försvinner helt. Har ju fler vinner så spelar in. Jag har ju det. Jaha, nu blir det... fullt. Har vi ingen... Jag hoppar där från den där. Så här. En till San Siro. Så, för det är fullt annars. Och så kan vi passa på att göra lite bröd samtidigt. Men då måste jag göra en stor honusfarm någonstans. Sen alltså, för att få de här... Ja. Knapparna eller vad heter det? Det är någon typ av medalj eller vad det heter. Så man kan få in någon tävlar. Jag vet inte, då får man lättare sommar. Prestationssteg. Titta fram på pengar. Jaha. Och där tar det här slut. Det där med bräntligt är som vanligt. Räcker aldrig till. Alltid tar det slut. Vi ska bara göra det här så får vi vår tanke igen. Jag vill ju spara till en sån stor macka. Men så klart uppdrag. Rankor, de är inte färdiga. Varmo, de blir färdiga nästa gång. Blåsisk ska vi köpa. Det är vi färdiga med att ta det allt det här. Bam, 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 bam. Nej. Jag tryckte på nu, det vet jag inte ens vad jag tryckte på. Tror att det inte tar bort. Det vill jag inte göra.
tycker ni om så här bondespelkraft? Skulle det bli en bondespelkraft? Skulle det vara Farm Simulator exempelvis? Har 17, det har cirka köpt på 9 när det släpps och det har varit fullt igen. Jag hoppar av traktorn. Och du är inte färdig, va? 17 minuter. Men jag har inget mer kan jag göra. Mjöl, vad fan ska det som helst. Jag får se sådant. Pris per stick. Åh, herregud, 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 min skapare. Varför gjorde jag så många för? Du kan 170 då. Det målar ju fan, ska jag räcka, tycker jag. Då borde vi ha tillräcklig plats för allt det här. Vallmo, mer vallmo, pumpa. 40 stycken. Och så lite pumpor. Kan vi göra på åken där borta, tror jag. Jo, och där står bränslet ut igen. Och vi har inte så mycket plats kvar heller. Vad tips han ska göra med allt. Måste köpa en till sen. Vi tar sänka först. Det är med meloner, de kan vi plocka så länge. Nästan där, vänta. Vi är som Birkon. Vad är fint här då? Pumpen, för man tjänar ganska bra på pumpen. Eller vattenmelonerna. Och vi tror att pumpen, de... Mycket tjänar man på dem. Ja, den där kan jag strunta i, tror jag sådär. Men det gjorde jag nu. Och pumpar kan jag inte sova förrän på sommar och höst. Så tokigt då. Båsfisk. Varför du upp 40 minuter? Man har inte haft 10 stycken, va? Men. Där också. Ja, ja. Kling, kling. Så, nu ska jag ha blåsisk utklara oss. Nej, nu sticknar här. Jag hoppas vi klarar oss. Valmo. Och du ska också ha Valmo. Gud vad ni ska ha Valmo. Och så plantera fler blommor också. Ja, de här tar en stund. Vi gör det, så har vi så vi klarar oss med Valmo. Så, har vi lite mer Valmo. Och den där kan jag inte så än. Så som inte löser sånt. Anna kanske, eller? Vänta, då var den här full ju. Det var ju typiskt det också. Och så ska ni ha massa mat. En massa mat och djur att äta, alltså. Man äter och äter och äter och äter. Och så ni ska äta alltså. Mm.
springer ju bort och flyttar bort då. Hit bort. Alla av vi skulle kunna sitta faktiskt här uppe. Det gör vi. Vi tar bort de här så att vi... De här uppe. Jag sitter på en gång självklart. Här har du en tank som går till. Jag har inte spelat det på länge. Pom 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 pom. Nu kan jag hoppa av för den, det är bara inte så. Så. Så jag skjuter inte så bort. Så. Jag vet att sen kommer det ett uppdrag. Nu ska jag ha massa ord nu. Så jag tvåna mig. Står med där bara. Ja, jag har inte så många. Det är därför att jag inte vill plantera honom där uppe som det är en så trångt för att sätta trä och sånt. Då kan jag sätta den där tycker jag. Och så köper vi sådär så vi kan tjäna pengar på honom. Eller tjäna sådana. Det är sådana 17 av vad vi ska kalla dem. Det andra är ju biljetter med allt sätt de får. Får de ju inte behövt dem än så länge så. Då är det ju lugnt. Då är det ju lugnt. Och så kör vi och går vi bort och kör på sådana så får vi mer lagutrymme också. Nu har jag bestämt mig. Ja, nu är det för sent att ändra sig. Nej. Det där med att det inte går att ta om den här. Diamanter. Det är inte så farligt. Så. Och titta. Ja, det är precis. Så blir det nästan så med TCP. Hoppas jag inte tror det nu. Gud vad het bubblar och bubblar jag har. Bra för att kan sätta en på sniskan. Så. Ja, det är precis här på plats. Så där, då har vi några stycken. Några stycken. Det är bra, då har vi lite. Och snart kan jag sätta de där pumporna, vad bra. Och nu kan jag få plats med, förlåt, med 60 stycken som har inte planterat. Så det är toppas. Men då sitter här ju. Nu är full. Och du, jag kan fortfarande inte plocka dig. Här är vi förbi sista sån här som har jag passar. Tills jag har gjort av med dem. Nu kom sommaren. Då går bort och planterar pumporna innan jag glömmer bort det. Pumpa. Dumpa. Jag vet inte hur lång tid den här tog, men jag tar väl den. Jag är inte två dagar här så. Jo, bra.
Då får vi ta 2 dagar. Och varför jag inte vattnar länge? Ja. Jag tänkte inte göra det helt enkelt. Oj, ja, vi har ju pumpen så räckte jag att ta resten också, så vi har samtidigt putter som vi klarar oss. Så åker jag hit bort och tar det på resten. Sen får du vara ut för idag faktiskt, så medan jag fixar det sista här från. Men glöm inte och lämna en tumme upp. Och glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Så kommer vi hyras, höras. Och hoppas att jag pratar bättre nästa gång. Så ha det bra, hej!